486 LR 13 74 vilken är basen B pröva dig fram. Så har vi A där. Vad blir det? 7310. För 201. B. Och vi skulle pröva oss fram. Och då har vi här nästan 100 och det här är nästan 200. Skulle kunna tänka om vi skulle prova 8 då, till exempel, bara. Så har vi 73, 10. Skulle omvandla den till andra, till 8. Så har vi, hur blir det? Om vi har 8 och sen 64 då, och den där är närmast, så har vi 8 upphöjt till 2, addera med. 8 upphöjt till 1, addera med. 8 upphöjt till 0. Så här är det 1 ju. Så har vi 73, slutar det här med 64, så har vi 9 kvar. Och då har vi ettan där. Sen har vi ettan där. Så har vi 111, 8. Det var inte det. Dubbelt så mycket. Och jag ska gå ner kanske 2 steg till. Men jag ska prova 6 istället. Så har jag 73, 10. Därför det här är dubbelt så mycket nu ju. Den här halverar på något sätt. Så det måste vara... Nej, det var för låg. Och det måste vara mellan 8 och 10 då. Så det måste vara 9. Ska jag prova. Så 9 är 81. Då går det inte. Nej. Det går inte med 9. Då blir det mindre. Det blir mindre än 111. Jag ska prova 6 som jag har pratat om innan. Det går inte med 9. Det blir mindre än 111. Jag vill ha högre ju. Okej, så har jag 10 där. Jag ska prova 6 som jag har sagt. 6. Så har jag 6. Och sen 36. Sen det blir jättemycket redan. Så har jag 6. Upphöjt till 2, addera med. 6 upphöjt till 1, addera med. 6 upphöjt till 0. Okej, då har vi 36 multiplicerat med 2, då har vi 72. Så har vi 73, så tar jag med 72, så har vi 1 bara kvar. Och det måste vara 0 där, och det måste vara 1 där. Då har vi 200. 6 och B är 6. Okej, ska vi titta på nästa. Jag tar en ny sida. B. Vi säger B då. 330. 10 till 406. B. Ska börja igen med 8. Då har vi 330, 10. Så har vi 8 där. Så har vi 8, 64. Vad blir det tredje? Jag har 64. 64 multiplicerar med 8. 512 redan, så jag måste ha bara 64. Så det är 8 upphöjt till 2. Addera med. 8 upphöjt till 1. Addera med. 8 upphöjt till 0. Så multiplicera med. Då har vi 64 gånger 2 kan vi se kanske. Hoppas jag. 64 gånger. Ja, vi dividerar istället 330. 330 dividerar med 64, det är enklare.
Sarvi fem. Ha fem der. Og sen 64 multiplisert med fem har vi 320. Så har vi 320 her. Från 330. Så subtraherar vi. Så har vi bara 10 kvar. Då har vi 1 där. Och har vi 2 där. Alltså 8 plus 2. Så blir det 10. Och då har vi 512, 8. Det är alldeles för mycket. Så det måste vara mellan 10 och 8. Ska vi prova 9 då? Så har vi 330. 10 är lika med. Nu är det 9. Så har vi 9, 81. Så har vi 81. Nej, fel. 9 upphöjt till 2 ska det vara. 9 upphöjt till 2 och det är 81. Ändå, men vi måste skriva på det sättet. 9 upphöjt till 1. Sen 9 upphöjt till 0. Det blir så här. Okej. Så har vi 81. Så har vi 330. Dividerar med 81. Så får vi 4. Och det liknar någonting i alla fall. Och sen 81 multiplicerar med 4 är 324. Så har vi 330. Så 324. Så har vi 6. 16. Nej. Nej, det är bara 6 kvar. Och det är 0 där. Och 6 där. Och då har vi 406. 9. Så B måste vara 9.